Det gör jag, mamma. Så tar man den och så lägger man den där. Men jag skulle ju... Nej, du tar en egen. Oj. Min lampa är ingen. Är det säkert där? Ja. Kan du gå pappa på stenen och hoppa? Här då, titta där. Åh nej! Är du beredd? Nej, jag ser det. Är du beredd, Lea? Tre. Wow. Fyra, fem. Den där stora kan nog pappa kasta macka med. Är du med, mamma? Pappa, kan du kasta den här mackan? Ja. Mamma med? Japp. Jag hittar en skosnitt. Fem! Riktiga. Ja. Kolla, mamma. En skosten. Det här är en riktig önskesten. Jag ska visa den. Fin. Vill du ha med en? Så. Tack snälla. Mammas axlar. Axlar. Mm.
Går det bra? Ja. Är det roligt? Ja. Vart är Leia då? Nej.